Vi känner alla till problemet. Kläder som ser gamla ut i förtid. Frågan är vad man kan göra åt såna här noppor och ludd. Ingenting, säger man spontant. Men nu påstår Ariel att deras nya tvättmedel hjälper till att förhindra det. Vi ska be några vanliga konsumenter att bedöma testresultaten. Alla de här kläderna är tvättade 50 gånger. Ser ni någon skillnad? Den här ser helt ny ut, den här. Ja. Om den är tvättad 50 gånger så är det helt otroligt. Fast den där å andra sidan ser helt nopprig ut. Men när man ser det så här, då är det helt fantastiskt. Jag delar konsumenternas uppfattning. Men vad säger experterna vid internationella bomullsrådet i London? De representerar världens största leverantörer av bomull. Our experts confirmed that Ariel Future Color does help to prevent bubbling and keeps cotton clothes looking like new for longer. This is the first time we've given our quality mark to a detergent in Sweden. Nu har både ni och jag sett att det går att göra något åt ludd och noppor på våra kläder. Ariel Future Color förhindrar noppor, får dina kläder att se ut som nya längre.